Och vi rullar. De flesta företag som startas når aldrig marknaden. Kanske för att de bara har en affärsidé. Och därför har Tele2 startat världens första end-up. Ett företag byggt från andra hållet. Nej. Allt är fixat. Det enda som saknas är vad företaget ska göra. Så nu letar Tele2 efter någon med en bra affärsidé som ska få ta över allt det här. Vadå, är det på riktigt eller? Ja, faktiskt. Det är ju helt sjukt. Hela alltet.